Har du haft en psykos? Ja, det har jag. Jag liksom trodde att jag var utvald av Gud eller liksom att jag var ett sändebud för Gud och jag skulle liksom hjälpa människor, rädda världen. Och sen flög jag upp ur sängen. Mina kompisar försöker så här stoppa mig. De ser att jag tänker göra någonting helt sjukt. Jag var med några av mina vänner, 2 av mina vänner. Och vi hade bestämt oss för att ta en drog för 7 år sedan. Drogen började kicka in och jag kände mig som att jag var i en annan värld. Den här världen var en del av någonting större. Det var som en nivå i ett spel. Sen gick jag på toa och skulle kissa. Och sen kände jag att det var jättekonstigt att jag hade kläder på mig. Så då tog jag av mig kläderna. Och sen så gick jag ut dit till dem. Och de kollade på mig. Vad fan håller du på med? Så då tog de med mig och la mig ner i min säng. Försökte att få mig att lugna ner och andas. Då i mitt huvud så... När jag låg där i sängen så såg jag ett litet ljus som höll på att dö ut. Det kändes som att det var jag som höll på att dö. Så för att inte dö så behövde jag göra en sak. Och det var ta livet av mig i den här världen. Liksom. Så jag springer ut i hallen. De springer före, försöker blockera dörren. Men då springer jag bara igenom dem och tacklar dem. Och flyger in i vardagsrummet, stötsar mot tv-bänken och så dyker jag ut från min balkong och landar på marken 3 våningar ner och bryter ryggen. Och sen så vaknade jag igen och så var jag typ någon helt annanstans. Jag fattade inte vad som hände. De flög ner för trappen och sprang ner och kollade så att allting var okej. Ringde ambulansen så de kom till slut. Och det sista jag känner innan jag åker in i ambulansen är att jag känner att jag kommer dö. Och så sista jag ser är att jag blir inlyft i ambulansen och sen så slocknar det. Och sen blev jag nedsövd och opererades i Umeå. När jag var nedsövd och när jag var i den här psykosen, på något sätt så visste jag ju redan att jag hade brutit ryggen. Och då hade jag redan accepterat att okej, nu kommer jag sitta i rullstol. Men det var inte det viktiga. Utan det viktiga var mer att ta sig tillbaka till vanliga livet. Idag mår jag superbra. Jag hittade skidåkning, tävlade nyss i Paralympics. Det känns helt otroligt att sitta här idag 7 år senare från min skada och min psykos. Och att allting känns så här bra. Det är väldigt märkligt för mig. Men det var samtidigt det jag tänkte på när jag låg inne på sjukhuset var men hur kommer mitt liv se ut om 5 år eller mer. Och nu är det liksom mer än vad jag kunde ha trott. I grund och botten så har jag olika diagnoser som gör mig väldigt lätt instabil. Det är bland annat då autism, PTSD och borderline. I och med att jag har PTSD så har det lett till att jag har väldigt mycket problem när jag är ensam. Att jag är väldigt rädd av mig. Har alltid haft tendenser att bli lätt paranoid. När jag väl blir instabil så har jag en tendens att jag isolerar mig, kanske inte pratar med folk i min närhet. Jag fick ju min psykos precis efter studenten 2023. Under den tiden så hade jag precis flyttat hemifrån och bodde helt ensam. Jag liksom började bli så här paranoid att gud, jag är så rädd, jag är ensam i min lägenhet. Jag har ingen chans om någon skulle vilja ta sig in. Så jag började sova med kniv i min säng. Vågade inte sova alls. Hade problem att liksom ens gå ut och handla mat. Till slut så märkte jag inte riktigt det. Men jag hamnade ju då i en psykos. Det var en händelse jag kommer ihåg specifikt. Jag hade ju en bonussyster på den tiden som bodde liksom dörren bredvid mig. Jag brukade på den här tiden beställa mat hem. För att jag som sagt inte vågade lämna min lägenhet. Just det här matbudet, jag hade en så sjukt konstig känsla, kommer jag ihåg. Och jag hade också skrivit det till min syster. Det var något som inte stämde. Jag var extremt paranoid. Så när jag ser på kartan att matbudet ska vara liksom runt min lägenhet, men ingen plingar på dörren. Det liksom bekräftade de här tankarna ännu mer. Och då fick jag för mig då att matbudet står utanför min dörr tills jag öppnar dörren och då kommer anfalla mig och mörda mig. Så jag ringde ju då min syster i panik och jag skrek liksom:
jag kommer bli dödad nu, du måste ringa polisen, du måste komma hit, matbudet står i trappen. Och hon förstår ingenting, hon bara, vad pratar de om? Och när jag kollade i kikhålet så såg jag då matbudet stå i trappen och det var liksom mörkt. Och jag trodde ju då att den stod stilla där för att jag inte skulle kunna se den i kikhålet. Och då så säger jag det i telefonen till min syster liksom, ja han står där, jag ser han står i trappen, du måste komma, ring polisen nu. Så hon liksom öppnar ju dörren och tänker liksom springa ut från hennes liksom dörr och liksom hjälpa till på något sätt. Då ser hon ju då att maten levereras till hennes dörr. Och i och med att vi bor ju nära varandra så är det liksom bara en siffra som skiljer sig. Så att jag hade råkat skriva in hennes siffra. Och hon bara, Celine, maten är levererad till mig. Det är ingen i ditt trapphus. Och det var inte förrän då jag verkligen förstod att det var en psykos. Jag sökte ju hjälp och jag blev inlagd. De försökte reda ut mig, bara, vad är det som försiggår här? Då fick jag liksom komplex PTSD på papper. För då kunde de koppla ihop liksom hela mitt liv och händelser och förstå liksom att ja, det här har lett fram till det och så vidare. Idag mår jag faktiskt bra. Jag trodde aldrig att jag skulle kunna liksom komma dit jag är idag. Sen är jag absolut inte där jag ska vara kanske. Utan jag har en bit kvar. Jag tror aldrig jag skulle må bättre, men man gör det. Jag mådde dåligt i längre perioder och jag hade kanske 50% närvaro i skolan. Jag hade mycket problem med migrän. Jag var även lite mobbad ibland och kände mig ganska utanför. När jag sedan då började i gymnasiet så var det andra förväntningar, krav, press. Det var mer ämnen, mer inlämningar, mer prov. Samtidigt som då när man är i den åldern, man är tonåring, det är väldigt mycket som händer. Man är inte så trygg i sig själv kanske. Jag var inte det i alla fall. Då var det så att jag gick då på gymnasiet och jag skulle träffa skolsköterskan då för en vanlig egentligen check-up. Tanken är att det ska vara ett vanligt samtal då, men sen på något sätt så då tror jag att hon misstänker att något är fel eller något är inte riktigt som det ska. Som börjar ställa lite personliga frågor. Och det är egentligen då det liksom börjar brista hos mig och jag inser att jag har hållit inne väldigt mycket som jag känner. Och det är en otrolig lättnad efter det här samtalet. Det känns så skönt. Jag känner mig liksom som en fjäder i jämförelse med innan. Det är bara det att vid det tillfället sen så började jag bli manisk. Jag var så otroligt glad och liksom så positiv och liksom musiken lät liksom skitbra, liksom allt var jättefint när jag var utomhus. Allting bara var liksom fantastiskt. Och sen då när den här manin sakta började utvecklas till en psykos så kom det in ett nytt perspektiv. Att jag började liksom få väldigt religiösa tankar. Jag liksom trodde att jag var utvald av Gud eller liksom att jag var ett sändebud för Gud och jag skulle liksom hjälpa människor, rädda världen. Så jag var uppe liksom sent på nätterna och skrev med mina kompisar som mådde dåligt och försökte hjälpa dem. Så började den här liksom manin utvecklas till otrolig liksom paranoia, rädsla. Jag kunde höra vad andra tänkte eller att jag kunde liksom läsa deras tankar. Allting var personligt och riktat till mig. Så jag kunde gå in på Instagram, se en reel och så på något sätt så var det ett personligt meddelande till mig eller ett budskap eller ett hot till exempel. Det som då ledde till att jag sen då blev inlagd faktiskt och fick reda på att det var en psykos. Det var en natt jag vågade inte sova för jag var så rädd liksom att någon skulle mörda mig, att någon var ute efter mig. Och då så bad jag att mina föräldrar skulle komma liksom, för att jag ville ha hjälp. Men då var jag liksom jättemisstänksam mot mina föräldrar. Jag trodde liksom att de hade gängat ihop sig då mot vem det nu var som skulle mörda mig eller som var ute efter mig. Så jag liksom får panik och verkligen börjar hyperventilera. Och det är då mina föräldrar inser att det här något är inte som det ska. De kör in mig till BUP, psykakuten. Och sen där då så blir jag inlagd på BUP. Så diagnosen som jag fick var en cykloidpsykos, alltså en stressorsakad psykos. Det hade varit som att hjärnan orkade inte med den verkligheten som jag levde i. Så att den skapade sig en egen. Och därför blev det då psykosen, alla de här grejerna som inte var verkliga. Idag så mår jag väldigt bra. Om jag hade liksom kunnat prata med 16-åriga jag då så hade jag liksom sagt till honom att det kommer att lösa sig, du kommer ta dig igenom det här och du kommer hitta din väg. Ta hand om dig själv för att det är jätteviktigt och du är viktig.